någon sorts plywoodplatta, ståltråd, sån här limpistol och pärlor. Mm. Mm. Och det men... betalar du 150 spänn för. Gladligen. Jag menar, det kostar ju kanske 50 öre. Ja, men det är, det är ett konstverk där. Det är ett konstverk. Pappas pärlor. Du dissar alltså en levande legend. Ja. Men jag hoppas han tittar här nu. Så. Ja, jag hoppas också pappas pärlor tittar. Jag kan komma hit på måndag med alltså en sån här fast bättre. För 0 kronor. Ja, upp till bevis. Mm. Hej och välkomna till vårt program som vi den här veckan kallar för Svepet. Där vi från M3 sitter och pratar om de senaste tekniknyheterna som har hänt under veckan. Idag sitter jag här, inte med Martin Appel och inte med Jesper Landén, utan med Anders Wollner. Precis. Du är feature-redaktör. Mm, precis. Så jag sköter feature-materialet på våra sajter M3, PC för alla och Macworld. Nyhetsflödet har den här veckan dominerats av uppslag från MWC, eller Mobile World Congress, som är, jag tror det är världens största mobilmässa, som är just nu i Barcelona. En av de största snackisarna är ju såklart Samsungs nya flaggskeppsmobiler Galaxy S9 och S9 Plus. Mm. Och du var i London lite tidigare för typ en vecka sedan? Ja, det var väl måndag innan MWC. Exakt. Och kände på den. Jag måste säga, alltså utåt sett så ser den typ identisk ut med S8. Mm. Är det några skillnader mellan S8 och S9? Ja, men denna känns ju snäppet bättre på alla sätt och vis. De har fixat där den idiotiska placeringen som jag tyckte på fingeravtrycksväsen. Den sitter något bättre till. Den är fortfarande på baksidan, så det är ju ändå lite så här fingerlokalisering, att man måste hitta den här, och det är inte allt för lätt alla gånger. Jag hade ju föredragit att den sitter på skärmen istället, men det är ju en annan sak. Sen känns den lite mer som Note 8 i formen, att kanten är inte lika rundade denna gången, utan är lite mer greppvänlig helt enkelt. Och det känns ju som ett stort steg framåt, tycker jag. Den är ju enklare att hålla helt enkelt. Det är ju väldigt marginella skillnader. Mm. Minimal uppgradering kan man säga. Hur ser den ut på insidan? Den är lite bättre specifikationer överlag. Inte hänt jättemycket där heller. Den här lanseringen är ju rätt talande för hela mobilvärlden tycker jag just nu. Det känns ju som man går och väntar på nästa stora grej. Det är ju en jättebra telefon. Den har ju topprestanda och bra kamera, bra processor och snabb som attan. Men den är ju inte revolutionerande på något sätt. Men överlag i mobilvärlden så händer det inte så jättemycket just nu. Och det är lite tråkigt. Jag tror att vi kommer få vänta 1-2 år kanske på nästa Galaxy S10 eller S11 innan vi verkligen får se. Eller X. Den som blir böjbar. Kanske. Kanske. Innan vi får se någonting som känns jättehäftigt från Samsungs sida. En sak jag fann nu. Det var det de stod från Apple. Precis. AR emojis heter det, va? Vi har diskuterat lite hur det låter. Eller hur man säger det, rätt sagt. Animoji säger väl Apple, tror jag. Precis. Det är det här alltså att man kan ta en selfie på sig själv och göra om den till en söt liten emoji. Säkert kul för någon. Absolut. Det låter jag jättenegativ här. Men, jag ser inte något tydligt användningsområde för någon av oss. Nej. Vi är inte den. Men det är väl kul om man gillar emojis. Precis. Vi kan klippa in ett klipp nu när ni kan få se hur det ser ut när Mattias Inge testade den. Jag måste säga, de glömde hans hår, Samsung. Ja, jag såg det. Annars var det likt. Ja, vi får fixa lite mer för de som är litet. Mindre tunnhåriga än jag. Om du vill läsa mer om S9 så har vi såklart en artikel där vi har bara ett första intryck. Och där finns även hela videon från Mattias på MBC där han känner på den. Vi kommer få in en test alldeles strax. Jag hoppas det. Det hoppas vi verkligen. Så vi länkar det ner i beskrivningen. En av de märkena som har synts mest, lite oväntat kanske, från MBC är faktiskt Nokia. Mm. De släppte dels ett nytt flaggskepp, Nokia Sriracha, Sirocco. Vi vet inte riktigt hur man uttalar det. Jag är italienare, jag vill säga Sriracha. Yeah. Men kanske det största snacket, de har släppt en lite retro-pryl. Mm. Nokia 8110. Som är den så kallade banantelefonen som bland annat syntes i Matrix. Precis. Yes. Vad tror du? Varför gör de det här? 3310 som de lanserade förra MWC sa de att man bland annat kunde man ha resväskan om vanliga telefonen dog i batteriet och så vidare. Mm. Jag ser väl inte jätteanvändningen i detta, och det gör väl knappast HMD som står bakom Nokia heller. Det känns ju som ett sätt att marknadsföra varumärket. Det är ett rätt smart sätt, för de får jättemycket uppmärksamhet här. Mm. Alla snackar ju om banantelefoner just nu.
Men jag vet inte, någon som gillar knappar och vill ha en enkel telefon med bra batteri kanske. Vad tror vi då? Alltså nu när de har satsat inte bara på en ploj-telefon utan också på en riktig telefon, vill de bli några av de stora spelarna i framtiden? Okay. Ja, men det är klart de vill. Men de verkar ha en rätt sund strategi här med rent Android framförallt, det gillar jag. Och de satsar ju rätt mycket på att slå sig in på marknaden. Men jag tror att alltså, om man ger dem här några år så kan de nog växa till att bli bland de större. Jag vet att du var lite mer tveksam till det. Men, jag tror inte det. Jag tror de kommer vara... För det känns som att man har sagt det här så många år. Jag tror nog att jag kommer på exakt samma plats. Förlåt, det här var inte med som Disney Nokia. Jag hade Nokia själv, det var yngre. Jag tror de kommer vara på exakt samma plats om 2 år som de är nu. Men då tar vi en öl på det här om 2 år. Ja, vi slår vad om där. Vi kör en till nyhet från MSC. Huawei lanserar en ny bärbar dator som heter MateBook X Pro. Det som är lite coolt med den här datorn är ju då hur de har löst det här problemet med vad man ska sätta webbkameran. För att den har extremt tunna kanter. Jag har en Lenovo. De har försökt lösa det genom att sätta den längst ner på skärmen. Så det är en supertjock, vi kan lägga in ett klipp här. Det är en supertjock kant liksom längst ner. Ja, jag såg det. Det såg helt sjukt ut. Det ser inte jättesnyggt ut. Och man får framförallt extremt grovt perspektiv om man ska skypa. Ja, det är väl härligt. Ja, i dagens selfie-samhälle. Att man vill ha lite dubbelhak och så. Jätteskönt business-samtal. Det Huawei löser det här på ett nytt sätt är att de har gömt webbkameran i en av knapparna på tangentbordet. Vi kan se här när Mattias Inge testade på MVC. Alltså det jag tänkte på är ju också bra om man, jag vet inte om jag är den enda som är så här paranoid, men att någon ska hacka webbkameran. För det är ganska lätt ändå att ta över någons webbkamera. Man ser ju folk, såg ju bland annat Facebook-vdn Mark Zuckerberg här. Just det. När han satt en tejp ut över kameran. Det är ändå något roligt med att man håller kvar i webbkameran. För jag kan inte minnas sist jag använde min webbkamera på riktigt. Nej. Jag typ, om jag ska prata med någon så använder jag min mobil och så har jag ett sånt videosamtal. Men jag, alltså, när kollade du senast på spesar för en webbkamera när du köpte datorn? Jag har väl aldrig gjort det. Nej. Jag är uppvuxen med datorer på 90-talet. Och då var ju väldigt populärt med de här klotformade Logitech oftast. Ja, man köpte en extern liksom. Precis. Men det har ju lite försvunnit från marknaden. Men som sagt, alltså, vår generation kanske inte använder webbkameror så mycket. Men mina föräldrar har ju säkert användning för det. Men de har väl också mobiler? Ja, men alla kanske inte har det. Så du tänker, webbkamera finns kvar för de som inte har mobiler att prata med? Nej, inte nödvändigtvis bara, men något åt det hållet. Att man vill sitta framför datorn och snacka med sina barnbarn. Många har ju liksom sina ungar boende i andra länder och sådär och vill kunna prata med dem. Visst, man kan ju använda mobiler, men alla har ju inte de här smartphones. Det är nog lätt att glömma, tror jag. Precis som vi ska prata om handlar inte om mobilmässan, utan det handlar om något helt annat som du har testat i veckan. Ja, jag har tagit med mig en trådlös mus. Som kanske det är inte så. Nej, det är inte så unikt i sig. Men grejen med det här är att man aldrig behöver ladda den. Man behöver inte, alltså en trådlös mus behöver man ändå ladda på något sätt. Men själva laddningen sköts via den här mattan då. Shit! Så den kopplar man i datorn. Sen behöver man aldrig ladda musen mer. Utan då har man den trådlös då. Man måste ju hela tiden använda mattan om den ska ladda musen. Och nackdelen är att den har enbart stöd för 2 rätt dyra Logitech-möss. Det är ju denna modellen G903 och tror den andra heter G703. De kostar liksom över 1000 kronor i sig och den här mattan kostar också över 1000 kronor. Så det blir liksom över 2 papp om man ska ha trådlös laddning i hela tiden. Men jag kan inte ladda andra saker trådlös här? Nej, tyvärr inte. Jag har testat med min iPhone. Ja, det gick inte. Vad får den för betyg då? Vad sätter du? Jag har satt 6 av 10 på den. Okay. Den är som sagt den är lite för dyr och låst kompatibilitetsproblem. Men vi hoppas att vi ser fler sådana här lösningar i framtiden. Ja. Precis. Det var allt vi hade att prata om den här veckan. Nästa vecka har vi riktigt intressanta artiklar som kommer upp på M3, eller Pris för alla. Vi har en undersökning som du bland annat har varit med i. Precis, vi har kollat livslängden på mjukvaran på mobiler. Gått igenom typ samtliga mobiler de senaste 5 åren. Alltså flaggskeppsmobiler då.
och kollat hur länge mjukvaran uppdateras i de här mobilerna. Och det är rätt intressanta siffror. Så, resultatet kommer chocka dig. Precis. Så. Du kan aldrig tro. Exakt. Vi kan aldrig ana vad som hände sen efter. Vi kör clickbait utan en artikel att klicka på. Ja. Det är jättebra. Hoppas ni har en supertrevlig helg och sportlov för er som har det. Vi syns om ett litet tag. Hejdå! Hejdå! Tack för att du tittade. Här hittar du fler videos. Här nere är prenumerationsknappen. Tryck på den så kommer du alltid få våra senaste videos. Vi ses!